Lektion 1. Hälsovårdsinnovationer. Hej Anna! Har du hört talas om de nya initiativen för att föra innovationer till hälso- och sjukvården? Ja, det har jag. Syftet är att göra hälso- och sjukvården mer tillgänglig och effektiv. Vilka specifika förändringar föreslår de? De fokuserar på telemedicin, vilket gör det möjligt för patienter att konsultera läkare online. Det är ganska bekvämt. Har du någonsin använt telemedicin? Jag har. Det var verkligen till hjälp under pandemin. Det sparade tid och gjorde möten enklare. Tror du att det kommer att fortsätta växa? Definitivt. Fler människor inser dess fördelar. Vilka andra innovationer tror du kan förbättra vården? Jag tror att införlivande av artificiell intelligens kan förbättra diagnos och behandlingsplaner. Det är fascinerande hur teknik kan hjälpa till. Jag håller med. AI kan analysera data snabbt och identifiera mönster. Har du läst om några framgångsrika AI-applikationer inom hälso- och sjukvården? Ja, jag läste att AI används för att förutsäga sjukdomar innan symptom dyker upp. Det är imponerande. Vad är din åsikt om bärbar hälsoteknik? Bärbara enheter är bra för att övervaka hälsan. De kan spåra kondition och vitala tecken i realtid. Använder du några fitnessspårare? Det gör jag. Det hjälper mig att hålla mig motiverad att nå mina fitnessmål. Tror du att dessa enheter kan förändra våra hälsovanor? Absolut. De uppmuntrar människor att vara mer aktiva och medvetna om sin hälsa. Vilka funktioner tycker du är mest användbara i din tracker? Jag älskar pulsmätaren. Det ger mig insikt i min träningsintensitet. Vad sägs om dig? Jag tycker att sömnspårningsfunktionen är mycket användbar. Det visar mig hur bra jag vilar och hjälper mig att förbättra mina sömnvanor. Det är intressant. God sömn är avgörande för den allmänna hälsan. Har du märkt några förändringar sedan du började använda den? Ja, jag har blivit mer medveten om mina sömnmönster och försöker prioritera vila. Vilka hälsosamma vanor har du antagit nyligen? Jag har börjat laga mat mer hemma. Det är hälsosammare och låter mig experimentera med nya recept. Tycker du om att laga mat? Det gör jag. Det är ett bra sätt att utforska olika kök. Vilken är din favoriträtt att förbereda? Jag älskar att göra stirfri. Det är snabbt, hälsosamt och mångsidigt. Vad är ditt go-to-recept? Jag tycker om att göra hemlagad pizza. Det är kul att anpassa med olika pålägg. Lektion 2. Återanvända idéer. Hej Anna! Istället för att köpa nya möbler återanvänder jag några gamla. Det är en smart idé. Vad återanvänder du? Jag förvandlade en gammal bokhylla till en snygg barvagn. Det ser bra ut. Har du någonsin återanvänt något? Ja, jag förvandlade en gammal stege till en bokhylla. Det ger en rustik touch till mitt rum. Vad inspirerade dig att återanvända? Jag ville spara pengar och minska avfallet. Plus, det är kul att vara kreativ. Gillar du DI-projekt? Jag älskar dem. Det är tillfredsställande att skapa något unikt.
Vilket är ditt favorit-DI-projekt du har slutfört? Jag gjorde ett soffbord av återvunnet trä. Det är robust och har karaktär. Vad sägs om din stegbokhylla? Det är min favorit. Jag målade den i en ljus färg och den sticker verkligen ut. Föredrar du målning eller träbearbetning? Jag tycker om träbearbetning. Det är något givande med att forma material. Har du ett föredraget hantverk? Jag älskar att måla. Det är ett bra sätt att uttrycka känslor. Har du någonsin målat möbler? Ja, jag målade en stol i ett roligt mönster. Det lägger till en pop av färg till mitt utrymme. Vad sägs om dig? Jag målade en gammal byrå. Det gick från tråkigt till levande. Har du några tips för att måla möbler? Börja med färg av god kvalitet och se till att slipa ytan först. Det hjälper färgen att fästa bättre. Vilken är din favoritfärg att använda? Jag älskar att använda kricka. Det är så uppfriskande och lugnande. Har du en god färg för dina projekt? Jag brukar välja jordnära toner. De skapar en varm atmosfär. Har du någonsin gjort några uppcyklingprojekt? Ja, jag förvandlade glasburkar till dekorativa vaser. De tillför charm till mitt hem. Vad är det mest ovanliga objektet du har återanvänt? Jag gjorde en gång en hundsen av en gammal resväska. Det visade sig mysigt och snyggt. Har du planer för ditt nästa projekt? Jag vill skapa en trädgårdsbänk från pallar. Det kommer att vara perfekt för mitt utomhusutrymme. Vad är nästa på din DI-lista? Jag funderar på att göra en anpassad bildram. Det ska bli ett fint tillskott till min vägg. Lektion 3. Kulinariska läckerheter. Hej Anna! Jag kom precis tillbaka från en trevlig restaurang. Jag frågade servitören vad dagens specialerbjudanden var. Det låter spännande. Vad rekommenderade chefen? Han rekommenderade skaldjurspasta. Det lät läckert. Är du en älskare av skaldjur? Absolut. Jag älskar räkor och kamuslor. De ger en fantastisk smak till pasta. Har du provat att göra skaldjurspasta hemma? Jag har. Det är inte så svårt och det smakar färskt. Vilka ingredienser tycker du är viktiga för en god skaldjurspasta? Färska örter som persilja och basilika höjer verkligen skålen. Och en god vitlökssås gör det ännu bättre. Vad gillar du att para ihop det med? Jag brukar servera det med en sidosallad och vitlöksbröd. Det kompletterar måltiden perfekt. Har du en favoriträtt? Jag tycker om en lätt caesarsallad med skaldjurspasta. Krutongens krunk är en fin kontrast. Har du någonsin provat en annan typ av pasta? Ja, jag provade nyligen fettuccine med en gräddsås. Det var rikt och tillfredsställande. Vilken är din favoritpastaform? Jag älskar farfalle. Dess form är rolig och den håller såser bra. Tror du att formen på pasta påverkar skålen? Definitivt.
Olika former kan ändra strukturen och hur såsen klamrar sig fast vid den. Vad är din go-to-sås för pasta? Jag brukar göra en enkel marinara, men jag tycker om att experimentera med pesto också. Det ger en fräsch smak. Har du provat att göra dina egna såser? Ja, jag gjorde en hemlagad tomatsås en gång. Det var mycket smakligare än butiksköpt. Vad är ditt favoritkök att laga? Jag älskar italiensk mat. Smakerna är levande och tröstande. Vad sägs om dig? Jag tycker om att laga medelhavsrätter. De är hälsosamma och innehåller ofta färska ingredienser. Provar du ofta nya recept? Det gör jag. Jag älskar att upptäcka nya smaker. Det är en rolig utmaning att återskapa restaurangrätter hemma. Har du någonsin gått en matlagningskurs? Inte än, men jag skulle gärna vilja. Att lära av en kock skulle vara fantastiskt. Skulle du vara intresserad av att gå med i en klass? Absolut. Det skulle vara ett bra sätt att förbättra våra färdigheter och ha kul. Vilken typ av klass skulle du vilja ta? Jag skulle vilja prova en matlagningskurs för fisk och skaldjur. Det skulle vara intressant att lära sig nya tekniker. Lektion 4. Konstutforskningar. Hej Anna, har du varit på det nya konstgalleriet i centrum? Nej, det har jag inte. Jag har hört bra saker om det. Vad kan du berätta om det? Ja, om du gillar skulpturer, det finns ett galleri i centrum med fantastiska. De har en mängd olika stilar. Det låter spännande. Jag älskar skulpturer. Har de några kända artister presenterade? Ja, de har några verk av lokala konstnärer samt några kända skulptörer. Det är en trevlig blandning. Vilken typ av skulpturer tycker du mest om? Jag gillar abstrakta skulpturer. De får mig ofta tänka och känna annorlunda. Vad sägs om dig? Jag föredrar realistiska skulpturer. Det är något fascinerande med att fånga verklighetstrogna detaljer. Har du någonsin provat att skulptera dig själv? Jag tog en keramikklass en gång och det var så kul. Det var utmanande men givande. Har du någonsin skapat något? Jag försökte mig på lermodellering på gymnasiet. Det var rörigt men roligt. Vill du ta en annan konstklass? Definitivt. Jag funderar på att prova en skulpturverkstad. Det skulle vara fantastiskt att lära sig nya tekniker. Vad sägs om dig? Jag skulle gärna vilja ta en målningskurs. Det är en annan form av uttryck. Vilket medium föredrar du för din konst? Jag tycker om att arbeta med lera eftersom det är taktilt och flexibelt. Det möjliggör kreativitet. Har du en favoritmålningsstil? Jag dras till impressionismen. Färgerna och penseldrag skapar en sådan känslomässig inverkan. Vad tycker du om modern konst? Modern konst kan verkligen vara tankeväckande. Vissa bitar får mig att ifrågasätta vad konst verkligen är. Har du sett någon modern konst som förvånade dig? Ja, jag såg en gång en gigantisk installation gjord av återvunnet material. Det var både vackert och meningsfullt. Vad är ditt favoritkonstverk?
Jag älskar Tänkaren av Rodin. Det fångar djup kontemplation vackert. Har du någon favoritartist? Jag beundrar Van Gogh för hans unika stil och känslomässiga djup. Hans användning av färg är fantastisk. Vad tycker du gör konsten viktig? Konst återspeglar kultur och känslor. Det förbinder människor med olika bakgrunder. Tycker du att alla borde försöka skapa konst? Ja, det är ett bra sätt att uttrycka sig och kan vara terapeutiskt. Vad hindrar fler människor från att prova det? Lektion 5. Lugnande regn. Hej Anna, jag lyssnade på regnet i morse. Det kan vara ganska lugnande, tror du inte? Definitivt. Ljudet av regn är perfekt för avkoppling. Det får mig att känna mig mysig och lugn. Tycker du om regniga dagar? Det gör jag. De är bra för att stanna inomhus och läsa en bra bok. Vad är din favoritaktivitet på en regnig dag? Jag älskar att titta på filmer. Det är något speciellt med att krypa ihop med en filt och en varm drink. Vad är din go-to-filmgenre? Jag tycker om thrillers. De håller mig på kanten av mitt säte. Vad sägs om dig? Jag föredrar komedier. De lyser alltid upp mitt humör. Har du sett några bra thrillers på sistone? Ja, jag såg en förra veckan som hade en oväntad twist. Det var spännande. Gillar du att titta på filmer ensam eller med vänner? Jag njuter av båda. Att titta med vänner gör det roligare. Men ibland gillar jag freden att titta ensam. Vad sägs om dig? Jag gillar också att titta med vänner. Det är kul att diskutera filmen efteråt. Har du någonsin tittat på serier under regniga dagar? Absolut. Jag tittade nyligen på en ny serie om en detektiv. Det var så engagerande. Har du bingat något nyligen? Jag startade en sci-fi-serie som är riktigt fängslande. Handlingen är så fantasifull. Vad tycker du gör en serie värd att titta på? Bra karaktärsutveckling och en övertygande berättelse är nyckeln. Jag älskar också när det finns oväntade vändningar. Vad sägs om dig? Jag håller med. Jag gillar serier som får mig att gissa. Det är spännande när du inte kan förutsäga vad som kommer att hända härnäst. Ja, det gör att du vill fortsätta titta. Tror du att regnigt väder påverkar hur vi känner för filmer? Jag tror att det gör det. Regniga dagar skapar en perfekt atmosfär för att njuta av filmer. Det bidrar till upplevelsen. Vad tycker du om att titta på dokumentärer? Jag njuter av dem. De är informativa och ofta inspirerande. Har du någon favoritdokumentär? Jag älskade någon om naturen. Cinematografin var hisnande. Vilket ämne föredrar du i dokumentärer? Jag är fascinerad av historien. Att lära sig om det förflutna kan vara riktigt ögonöppnande. Har du någonsin sett en dokumentär som förändrat ditt perspektiv? Ja, en om klimatförändringar fick mig verkligen att tänka på vår inverkan på planeten. Det var ögonöppnande. Vad tror du att vi kan göra för att hjälpa till? Lektion 6. Världens underverk.
Hej Anna, jag såg precis en dokumentär om naturliga underverk och det var hisnande. Det låter fantastiskt. Vad lärde du dig av det? Absolut, det är en påminnelse om hur vacker och stor världen verkligen är. De presenterade platser som Grand Canyon och Great Barrier Reef. Jag har alltid velat se Grand Canyon. Utsikten måste vara otrolig. Har du varit där? Inte än, men den är på min bucket list. Jag hörde att solnedgångarna där är fantastiska. Var är en destination på din lista? Jag skulle gärna vilja besöka norrskenet på Island. Färgerna på himlen ser magiska ut. Har du sett några naturfenomen? Jag såg en gång en meteorregn när jag campade. Det var fascinerande. Tycker du om att campa i naturen? Ja, det gör jag. Att vara utomhus är uppfriskande. Jag älskar att sitta vid lägerelden och titta på stjärnor. Vad är ditt favoritcampingminne? Jag minns att jag vandrade till ett dolt vattenfall. Det kändes som ett riktigt äventyr. Har du upptäckt några dolda pärlor när du reser? Ja, jag hittade en avskild strand som var perfekt för bad. Det var som ett paradis. Hur planerar du vanligtvis dina resor? Jag gillar att undersöka online och skapa en flexibel resväg. Det möjliggör spontanitet. Vad är din planeringsstil? Jag föredrar att ha en blandning av planerade aktiviteter och fritid. Det håller saker spännande. Tycker du att det är viktigt att uppleva lokal kultur när du reser? Absolut. Att prova lokal mat och delta i traditionen gör resan mer autentisk. Vilken är den mest minnesvärda lokala maträtten du har provat? Jag provade en gång paella i Spanien. Det var utsökt och fullt av smaker. Vad sägs om dig? Jag åt gatumat i Thailand som var otroligt. Kryddorna var oförglömliga. Tycker du att mat är en stor del av att uppleva en ny plats? Ja, definitivt. Det berättar så mycket om kulturen. Har du någonsin gått en matlagningskurs när du reser? Inte än, men jag skulle gärna vilja. Att lära sig att laga en lokal maträtt skulle vara en fantastisk upplevelse. Skulle du gå med i en klass? Visst, det skulle vara kul att lära sig och smaka på resultaten tillsammans. Vilken maträtt skulle du vilja lära dig? Jag skulle gärna lära mig att göra äkta italiensk pasta. Det fascinerar mig. Vad sägs om dig? Lektion 7. Rumskamratsökning. Hej Anna! Jag var på bussvägen till Bro University och har du någon leta efter en tyst kvinnlig rumskompis? Verkligen. Det kan vara ganska utmanande. Vad tycker du gör en bra rumskompis? Jag tror att kommunikation är nyckeln. Att kunna diskutera frågor öppet är viktigt. Vad letar du efter i en rumskompis? Jag föredrar någon som är snygg och respekterar delade utrymmen. Det bidrar till att skapa en bekväm livsmiljö. Har du någonsin haft en rumskompis? Ja, jag delade en lägenhet på college. Det var en fantastisk upplevelse totalt sett. Vad sägs om dig? Jag hade en rumskompis förra året och vi kom bra överens.
Vi njöt av att laga mat tillsammans. Tror du att leva med någon kan stärka vänskap? Definitivt. Att leva tillsammans kan leda till delade upplevelser och minnen. Vad är ditt favoritminne med en rumskompis? Vi hade filmkvällar varje fredag. Det var ett roligt sätt att varva ner efter en hektisk vecka. Har du några traditioner med dina tidigare rumskamrater? Vi brukade ha spelkvällar. Det var ett bra sätt att binda och ha kul. Hur viktigt tycker du att kompatibilitet är när du väljer en rumskompis? Mycket viktigt. Liknande livsstilar kan förhindra konflikter. Vilka frågor skulle du ställa en potentiell rumskompis? Jag skulle fråga om deras dagliga rutin och hur de hanterar sysslor. Det är bra att känna varandras vanor. Vad sägs om dig? Jag skulle fråga om deras sociala liv. Det är trevligt att veta om de är mer reservradon eller utåtriktade. Har du någonsin mött några konflikter med en rumskompis? Ja, en gång var vi oense om ljudnivåer. Det löstes efter en lugn diskussion. Hur hanterar du vanligtvis konflikter? Jag föredrar att ta itu med frågor direkt, men respektfullt. Det är bättre att prata ut saker innan de eskalerar. Tror du att bo ensam har sina fördelar? Absolut. Det ger dig mer frihet och integritet. Men det kan kännas ensamt ibland. Vad föredrar du? Jag tycker om att ha mitt eget utrymme, men att bo med någon kan också vara kul. Det beror verkligen på situationen. Vad är ditt ideala boendearrangemang? Jag tror att jag skulle vilja ha en balans. Kanske en liten lägenhet med en rumskompis för sällskap men tillräckligt med integritet. Vad sägs om dig? Lektion 8. Framtida ambitioner. Hej Anna, jag tänkte på mina karriärmål och hur de kan förändras. Det är intressant. Vad funderar du på för framtiden? Kanske i framtiden skulle jag vilja starta ett eget företag. Det låter spännande men utmanande. Vad sägs om dig? Jag funderar på att vidareutveckla min utbildning. Jag tror att en magisterexamen skulle öppna nya möjligheter. Tycker du att utbildning är viktigt för framgång? Absolut. Det ger värdefull kunskap och färdigheter. Men jag tror också att erfarenhet är avgörande. Hur planerar du att få mer erfarenhet? Jag letar efter praktikplatser inom mitt område. De kan ge praktiska färdigheter och hjälpa mig att nätverka. Har du någonsin gjort en praktikplats? Ja, jag praktiserade på ett teknikföretag förra sommaren. Det var en ögonöppnande upplevelse. Vad hoppas du lära dig av dina praktikplatser? Jag hoppas få praktisk erfarenhet och lära mig att tillämpa mina studier i verkliga situationer. Vilka färdigheter tycker du är viktiga inom ditt område? Anpassningsförmåga och problemlösning är avgörande. Teknikbranschen förändras snabbt. Vilka färdigheter vill du utveckla? Jag vill förbättra min kommunikationsförmåga. De är viktiga för lagarbete och presentationer. Tycker du om att arbeta i team? Det gör jag. Att samarbeta med andra leder ofta till bättre idéer. Vad är din favoritdel med att arbeta i ett team? Jag älskar brainstorming-sessioner. Det är spännande att höra olika perspektiv.
Tror du att lagarbete kan vara utmanande ibland? Definitivt. Motstridiga idéer kan leda till spänning. Men jag tror att det hjälper att ta itu med frågor öppet. Hur hanterar du meningsskiljaktigheter i en grupp? Jag försöker lyssna aktivt och hitta gemensamma grunder. Det är viktigt att respektera allas åsikter. Har du några tips för effektivt lagarbete? Tydlig kommunikation är nyckeln. Att sätta mål och roller hjälper alla att hålla sig på samma sida. Vad tycker du om ledarskap i team? Bra ledarskap kan inspirera och motivera gruppen. Jag vill gärna utveckla min ledarskapsförmåga i framtiden. Ser du dig själv i en ledarroll någon gång? Kanske. Jag tror att det skulle vara givande att vägleda ett team mot framgång. Jag förstår dock helt vilka utmaningar som följer med det. Absolut. Men med erfarenhet och engagemang är det definitivt möjligt. Lycka till med dina affärsplaner. Tack, Anna. Lycka till med dina utbildningsmål. Lektion 9. Modefynd. Hej Anna! Jag gick och hoppade nyligen och jag hittade några kläder som bara inte passade rätt. Det är frustrerande. Vad var fel med dem? Det är som att kläderna är gjorda för någon med en helt annan kroppsform. Har du någonsin upplevt det? Definitivt. Ibland passar stilar bara inte min figur. Det kan vara nedslående. Vad brukar du leta efter när du handlar? Jag söker tröst och passform först. Om det inte är bekvämt kommer jag inte att bära det. Vad sägs om dig? Jag letar efter mångsidighet. Jag älskar plagg som jag kan klä upp eller ner för olika tillfällen. Har du ett favoritklädesplagg? Jag har en klassisk jeansjacka. Det går med nästan allt. Var är ditt go-to-stycke? Jag älskar mina svarta leggings. De är så bekväma och snygga. Tror du att modetrender påverkar dina val? Ibland, men jag föredrar tidlösa stilar framför flyktiga trender. Vad sägs om dig? Jag tycker om att experimentera med trender, men jag håller mig alltid till det som känns rätt för mig. Har du provat några nya stilar nyligen? Jag experimenterade med skiktning och det blev bra. Har du provat att blanda mönster? Ja, jag älskar att blanda ränder med blommor. Det kan skapa ett roligt utseende. Tycker du att tillbehör är viktiga? Absolut. Ett bra tillbehör kan höja en outfit. Vad är ditt favorittillbehör? Jag älskar statement-halsband. De kan förvandla en enkel outfit. Har du en favorittyp av tillbehör? Jag gillar klockor. De är praktiska men lägger också till stil. Vad tycker du om hållbart mode? Jag tycker att det är avgörande. Att välja miljövänliga varumärken hjälper till att minska avfallet. Handlar du från hållbara varumärken? Jag försöker. Det känns bra att stödja miljön. Vilket är ditt favorithållbara varumärke? Jag gillar verkligen ett varumärke som använder återvunnet material. Deras design är unik och snygg.
Tror du att moden kan vara en form av självuttryck? Definitivt. Hur vi klär oss säger mycket om våra personligheter. Vilket budskap vill du att din stil ska förmedla? Jag vill att min stil ska visa att jag är självsäker och kreativ. Vad sägs om dig? Jag vill att min ska återspegla min avslappnade och äventyrliga sida. Allt är en del av vem vi är. Lektion 10. Miljövänliga val. Hej Anna! Jag läste en artikel om hur små förändringar kan göra stor skillnad för miljön. Det är jättebra. Vilken typ av förändringar pratar de om? De nämnde enkla åtgärder som att spara vatten. Det är något vi alla kan göra enkelt. Vad är dina tankar om det? Definitivt. Varje liten bit hjälper. Att stänga av kranen medan du borstar tänderna kan spara mycket. Har du några vattenbesparande tips? Jag försöker alltid ta kortare duschar. Det gör verkligen skillnad. Vad sägs om att undvika plast? Ja, att använda återanvändbara påsar och flaskor är en bra start. Det minskar avfallet avsevärt. Har du gjort några förändringar i din dagliga rutin? Jag har börjat ta med min egen kaffekopp till kaffe. Det känns bra att minska engångskoppar. Vad sägs om dig? Jag har bytt till bivaxomslag istället för plastfolie. De är miljövänliga och fungerar bra. Tror du att människor blir mer medvetna om miljöfrågor? Jag tror det. Fler människor diskuterar hållbarhet, vilket är uppmuntrande. Vad tycker du är den största utmaningen? Jag tror att det kan vara svårt att ändra vanor. Det tar tid att anpassa sig. Hur håller du dig motiverad att vara miljövänlig? Jag påminner mig själv om den positiva effekten. Att titta på dokumentärer inspirerar mig också. Har du en favorit ekodokumentär? Ja, jag älskade en om havsbevarande. Det öppnade verkligen mina ögon för de problem vi står inför. Vilket är ditt favoritsätt att engagera dig i miljöaktiviteter? Jag tycker om att delta i lokala städningsevenemang. Det är givande att se omedelbara resultat. Har du någonsin gått med i ett samhällsprojekt? Jag anmälde mig frivilligt till ett trädplanteringsevenemang förra året. Det kändes bra att bidra till en grönare framtid. Vilka andra åtgärder tycker du är viktiga? Att plantera träd är avgörande. De hjälper till att rena luften och ge livsmiljöer. Vilket är ditt favoritträd? Jag älskar körsbärsblommande träd. Blommorna är så vackra på våren. Har du ett favoritträd? Jag gillar ekar. De är starka och robusta. Dessutom ger de skugga på sommaren. Hur kan vi uppmuntra andra att gå med i våra ansträngningar? Att dela tips och information på sociala medier kan sprida medvetenhet. Det är ett bra sätt att inspirera andra. Vad är en sak du vill se fler människor göra? Jag skulle gärna se fler människor som arbetar i trädgården. Att odla din egen mat är givande och hållbart. Tack för att du tittade. Prenumerera, gilla och dela våra videor och kanaler.